video. Men det har varit lite fullt upp. Och vad blir det? Var det förra veckan jag var iväg? Ska se datumet. Ja, just förra veckan va, kom vi hem från DreamHack. Så att det var fullt upp därifrån. Och då, precis när jag kom hem, fick jag boxen, så jag tänkte visa upp den. Vi kom hem på måndagen den 18, men jag skulle ha kommit hem den 19. Så att vi blev, för vi ledde på tisdagen, så då blev jag, eller så att då kom den på tisdagen, så var det. Så var jag hemma, och jag var rädd att den skulle komma när jag var borta. Ibland hänger de ju på dörren, ibland får man hämta ut den på där vid macken liksom. Här är glasmången. Så att jag var glad att jag var hemma. Och så här ser den ut. Det känns lite såhär annorlunda i lådan. Det här materialet. Så ser den ut. Jag vet inte om jag sa att jag var på DreamHack förra veckan. Men det var vi. Så att det kommer komma en hard från det med. Kanske berätta lite sådär. Vad gjorde du här och så? Ska vi se. Så den här nu. Manna Kanda Beauty. Det är en HD-puder. Ser ut som en liten vit öken. Ger dig perfekt finish. Använd för att fixera dina make-up. Samt matteglansiga partier. Transparent formulering passar alla hudtoner. Originalprodukt kostar 135 kronor, 2,g. Jag tror att det här är original. Jag tror att det antingen är liknande av den här, eller så är det likadant som jag fick när det var något läppstift som gick sönder. Och då, eller som var trasigt när jag fick den typ. Så då skrev jag till dem och då fick jag någon sån gratta som att den var trasig. Så jag vet inte om det är likadant. Jag måste kolla upp det. Så. Nu ska det bli spännande att testa den faktiskt. Men jag tror att det inte är likadant. Jag får med att den som jag fick var lite fyrkantig, men det kanske inte var. Sen är den där, ja. Matt högpigmenterat flytande läppstift från den brittiska märket Contour Cosmetics. Den rosa terrakotta nyansen Jojo på tanken till ökenlandskapet verkar färgskala. En måste i sommar sminkväska. Originalprodukt kostar 130 och 3 mm. Och det måste vara 2,5. Ser fin färg ut faktiskt. Kan se här, kan fortsätta. Lite så här gammal rosa ungefär kan man kalla det för. Så där, jag vet inte om ni ser men. Ja. Och sen den här tror jag också har. För jag fick, köpte ju den boxen med det här märket. Karl Lagerfeld Plus Modig. En framhävande definierad dina läppar med dina med denna läpparpenna. Den är mjuk vaxpenna, skapar enkel perfekt plutt genom att inse din naturliga fyllnad. För tillsammans med månads läppstift får du härligt läppkit. Originalprodukt kostar 230 kronor. Och det här måste ju vara. Okej. Färgen. Rosewood. Nej, det är nog inte så. Den som jag hade lite nog rädd. Kanske inte. Om jag tror. Nej, jag tror inte det här är.
Ja, det är ju nästan liknande som den där färgen, som den. Så det är nog inte. För den andra är ju lite mer röd för den skulle passa in i det röda läppstiftet som jag fick. Tror jag. Så. Nu är det den där. En parfymdoft. En elegant glamorös parfym. Sen så här, noterar Beimot jasmin. Cederträ ger fräsch känsla, även delikanta toner, citrus, röda bär. Vi gäller särskilt parfymen Lyxus Touch, guldglitter. Originalprodukt kostar 299, 100 ml. Så den heter Woman's Secret, antar jag. Guldgallen. Guld. Guld. Jag tänkte inte så starkt i alla fall. Oj, nu blev jag jätteblöt. Så, som sista. Vinci tror jag att det uttalas. Jag har ingen aning. Slow and Night. Återhämta nattkräm för mask. Begynnande ålderstäckande. Orsakad extra faktor. Innehåller bland naturliga receptron. Vitamin B3. Termask källvatten. Originalprodukt kostar 309. 50 ml. Och det här är 15, så det finns större. Sen ser det ut. Jag vet faktiskt inte om det ska. Eftersom det är en mask så vet jag inte om det ska tvättas dagen efter. Eller. Det är någon som vet så får ni kommentera. Nu får jag kolla upp det. Jag vet inte om den ska sitta. Man ser en liten burk i alla fall. Jag tror att det ser lite skum ut. Frågan är, den kanske måste tvättas, men det ser ut sådär. Det är ju en enda mask, så det måste jag göra. Ja, det var allt. Det som jag ville ha. Det var en grej som jag ville ha, så jag inte fick det var den här, jag fick sån här shampoo med Marika Oil grejen där. Det skulle jag lätt ha. Men jag såg att man kan, jag ska nog köpa den istället kanske. Ja, det var alla produkter jag fick från Glossybox. Så vi hörs i nästa video. Ha det så bra. Hej då!